Från och med sommaren 2015 erbjuder Glöte byalag studiebesök med guide till Glötesvålens vindpark i Härjedalen. Parken ägs av IKEA och förvaltas av OX2. Hit går det guidade turer där vi berättar om Vålen och parken och bygget, planering, även hur hänsynsfull de har varit med naturen vid bygget. Då träffas vi först på Glötegården, tar en kortare teknisk informationsdel och vilka som är inblandad. Sen tar man, är man 12, då tar vi bilar upp till 12 personer, tar vi bilar upp. Är man fler än 12, då blir det buss och den tillhandahåller gästerna själva. Och sen kör man runt här uppe, tittar och får information om varje verk. En sån här visning tar 1,5 timme och under vägen så stannar vi 2 gånger för mer information. Intresset har varit stort för att komma upp hit och kika. Jag har sett under flera år när de har hållit på och tänkt att det är intressant att ta reda på vad det är som har skett här uppe. Tycker det var mycket givande besök. Bra information, trevligt att se och jättevackert här uppe tycker jag. De har verkligen gjort ett fint arbete. Man har ju velat se hur det fungerar och här uppe och hur det ser ut. Jag bor ju inte så långt därifrån, men jag ser dem på håll, men jag har inte varit upp. Så det är första gången. Parken är ju, ja, den är ju fint skött här. Det är ju, de har ju tagit väldigt mycket hänsyn till naturen och gjort så lite åverkan som möjligt. Det är ju endast vägar som syns, så att säga. Allt annat är ju intakt, stenar och allting. Och likadant fundamenten och allting. Det är ju så fint gjort så att den gången det ska bort det här så är det ju det är massa jobb. Men det kommer inte att synas att det har varit någonting här. Det tror jag inte. Jag har sett den här vålen för massor med år sedan och då var den orörd. Men då tror man när man gör ett sånt här stort vindkraftverk att det ska förstöras. Men jag tycker att det blir fint. Jag har inte stört någonting. Jag tycker, ja, mycket bra. Det här är väl någonting som kan locka turisterna att titta lika väl som i skidåkning. Vad gör de här snurrorna då förresten? De snurrar och ibland stannar de. Mm-hmm. Det är vinden som gör så de snurrar. Vad blir det av vinden då, vet ni det? El. Hur mycket vind finns det då? Oj, jag vet inte. Jättemycket. Tror jag. Tror ni att den kan ta slut? Nej.